Det finns mycket att tänka på när man ska måla akvarell. Det kan vara rätt svårt. Och det finns massor med tips och tricks på nätet som visar på hur man ska göra för att lyckas med sin akvarellmålning. Det finns de som häller salt på pappret, det finns de som tejpar en massa grejer, det finns de som använder plastfilm och man kan använda en speciell pensel och svampar och alla möjliga tips och tricks. Men jag tycker att det finns egentligen en sak som är jätteviktig och det är att låta akvarellen göra jobbet själv. För akvarellen är fantastiskt bra på att måla själv om man låter den göra det. Och man behöver inte tvinga akvarellen på pappret. Jag ska visa lite hur det går till. Det jag tänkte visa med det här är faktiskt hur man kan låta akvarellen måla själv när den målar. Och den är som sagt jättebra på det. Jag tar och ska måla de här bilderna på lite olika sätt. När ni ska måla så låt akvarellen göra jobbet. Och det kan man göra genom att man blandar en. Nu tänkte jag blanda en väldigt mörk färg här. Jag tog ultramarinblått, allt glycerin och bönsen och blandade ihop här. Och så lägger jag den hörnet här. Och så lägger jag när jag går tillbaka så lägger jag mig bredvid den nyss målade ytan. Så här. Så. Och så tar vi blandar lite ny för att ta lite mer alizarin i färgen. Jag kommer här över här. Lägger mig bredvid den nyss målade ytan. Samma sak här. Jag målar på två fronter nu därför att vi tar någon torrkant här emellan. Här lägger vi den där färgen. Och när jag kommer bort över här så tänkte jag ta lite mörkare färg igen. Jag går inte tillbaks. Det är väldigt lätt att man målar tillbaks och börjar kladda där också. Men det är då man dödar färgen. Jag tar lite mer ultramarinblått i färgen. Vill ha lite mörkare här. Jag lägger mig precis i kanten på den gamla målningen där. Nu tar jag lite mer orange i färgen här. När jag lägger mig här. Lägger samma sak här. Jag kan till och med måla det här strecket som går över där nu. När jag ändå har den där färgen i penseln där. Vi kan även ta och måla det där strecket som kommer uppifrån. Jag tänker över det där strecket. Jag fortsätter ner. Nu när jag kommer ner så tar jag lite mer rött i färgen. Och lägger mig bredvid den gamla här. Så vi tar och lägger samma sak här. Nu när jag kommer ner kan jag ta det där strecket tvärs över där också. När jag kommer ner över här så tar jag lite mer transparent orange i färgen och Indian yellow här också. Och då lägger den färgen bredvid den gamla här. Jag lägger lite den där också. Jag kan även ta och göra det tunna strecket som går ner där. Och den tunna linjen, jag har några tunna linjer här också. Jag tar och göra dem också. Och då lägger jag linjer där. Och så tar jag lite av den mörkare färgen jag hade där. Måla på slutet. Vända upp. Nu när vi är här nere så tar jag lite mer, ännu mer Indian yellow färger när jag målar här. Nu möts de här, lite fint där. Jag tar lite, här kanske vi ska ha lite mörkare. Jag tar lite mörkare färg igen här och lägger precis bredvid den gamla där. Här vill vi ha lite, här tar jag lite mer transparent orange i färgen här. Jag tar lite Indian yellow här, lite ljusare och målar även på den här sidan. Jag kan göra det strecket som går över där. Jag har även det här strecket här. Kan jag ta och göra här. Jag tar lite mer kadmiumrött har jag här. Och lägger bredvid den gamla där. Och lite mer här. Blanda sig den där. Ligger lite ljusare här. Jag kan ta lite av den här färdigblandade jag har här och lägga bredvid där. Och sen kan jag komma ner hela färgpappret. Jag tar de här strecken här också. De ska ju missa. Jag tar och gör de där strecken också. Och så har vi lite streck på den där ledden. Så kan det se ut när man målar och låter akvarellen göra jobbet. Jag har målat precis i den gamla kanten där. Och ni ser att det blir väldigt levande. Vi får se när det blir när det torkar. Nu tänkte jag visa lite hur många av mina elever målar. Inte alla, men ibland kan det se ut så här när jag har en akvarellkurs. De sitter och
gnider in färgen. Så här, man sitter upp. För att vara säker på att den verkligen sitter på pappret så står de och gnider in den så här då. Och de går gärna tillbaks och målar på samma ställe flera gånger. Och det som händer när man målar på det här sättet är att det blir, man täcker ju pappret, det gör man ju. Och det blir ju samma färg. Och jag vet inte om det är för att färgen är dyr som man står och gnider in den för att det ska räcka längre på något sätt. Det var lite svårt att måla på det sättet. Jag brukar inte måla på det sättet. Men jag försöker måla på samma strategi som jag gjorde den där, fast jag målar med, jag gnider in färgen istället. Och ni kan ju ganska se nu, ni ser ju nu att ytan blir väldigt död. Det måste jag blanda med. Det var ultramarin, brunsienna, ultramarin, blått och alizarin hade jag. Nu får vi se om jag lyckas få samma färg som jag hade tidigare. Ja, nästan. Då gnider in den här också. Och de vill gärna gå tillbaks på samma ställe man målar förut några gånger så här. Så får man den här. Så här, alltså, nu kanske ni har hoppat i filmen och det jag försöker säga här är att måla inte på det här sättet. För det är att döda färgen. Men den otrivs och blir placerad på pappret på det här sättet, kan jag säga. Det ser ni också, den skriker lite grann på hjälp här. Jag drar många gånger fram och tillbaka. Vi fortsätter här nere. Så att vi får samma bild vi verkligen kan jämföra med varandra. Ja, ni känner igen er kanske en del när ni tittar på den här filmen att ni brukar måla på det här sättet. Och så tycker ni att det blir lite mörkt där uppe. Så målar man över det, gnider man ut där. Ja, vi fortsätter ner över här. Så vi får samma bild. Här har vi lite streck. Här ska vi gnida. Oj, nu tar färgen slut igen alltså. Ja, vi gnider på här. Tokiga jag använder ni Arches papper som är lite vass så kommer nöter ni ner penslarna oerhört mycket när man målar på det sättet också. Det är dags att slänga det här. Så här, alltså gå inte tillbaks och måla på ytan jag målat tidigare och gnid inte in färgen utan låt den göra jobbet själv, så har vi de här. Och ni kan ju titta på den här bilden så kan vi jämföra med varann. Ja, det blir en liten blomning där men jag tycker gör ingenting. Men ni kan se att det blir härliga skiftningar i färgen, den ser väldigt levande ut och färgen är lite den har klarat sig rätt bra. Det har inte torkat riktigt än, vi får se hur det blir sen. Här har ni samma färg över pappret, det blir väldigt stelt och dött, det är inte samma liv. Vi kan ge dem lite liv med lite vatten också. Och vi gör likadant här, så om det hjälper. Så här kan det ju bli då när man låter akvarellen göra jobbet. Och som ni ser här så har ju färgerna fått blandas med varann på pappret. Du kan se akvarellfärgen som kompisar, som kamrater. Och man lägger dem bredvid varandra så trivs de väldigt bra. Och flyter ihop och tillsammans så blir de väldigt duktiga. Men om ni tvingar de här färgerna tillsammans så tryck dit dem flera stycken på varandra och gnid dem mot varandra och håll på och gnid dem på pappret. Så då dör de tappar sitt liv, de skiner inte längre. Kolla på den här akvarellen hur färgerna skiner på något sätt. De är levande, de är glada. Här är de döda. Jag tycker det i alla fall. Så tänk på det när ni målar. Att gå inte tillbaka och måla på en yta redan målat. Lägg färgen bredvid den tidigare målade ytan. Och låt färgen få göra jobbet. Så kanske ni får lite skinande akvareller ni också. Så lycka till med det. Hej då!